Kalle. Ja, det är sant. Du, jag såg inte dig. Taggade killar. Kul att se. God morgon. God morgon! Är ni laddade? Ja! Ja! Kul. Gabbe, ska vi köra uppvärmning eller? Jag tycker vi kör igång direkt. Ja, kul. Alla verkar toktaggade. Ja, då delar du in dem. Vi gör så här. Lyssna nu. Målvakterna. Oj. I mål. Aj, det här blev jobbigt. Gula åker ner dit. Vita. Gröna ska vi till mitten här. Blåa. Svarta. Ner på knä. Henning, långt i nacken för att jag ska göra det här för att inte våga av. Oj, oj, ja. Okej, nu ska vi köra två mål med passningar. Kommer ni ihåg det? Ja, jag vill så. Och det är jätteviktigt att spela ihop och när man anfaller att man åker tillsammans. Att det inte bara en kille åker och anfaller. För då har den där killen ingen att passa, eller hur? Så åker era kompis på anfall, då åker ni tillsammans. Åker de på försvar, då åker ni tillsammans. Hela tiden åka tillsammans, upp och ner. Chasan där, Sverre där. Kasper där. Ja! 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 Är ni med? Vi börjar. Mycket bra. Är ni beredda? Är ni beredda? Ja! Come on.
måste också åka hem. Upp och ner hela tiden, upp och ner. Nu kör vi! Kom igen, Kasper teka. Är ni beredda? Hallå, är det ingen som tekar Sebastian? Kom. Är ni beredda? Ja! Kämpat. Kul allihopa. Bra kämpat. Första stationen. Då är det ju med lite nyvaken fortfarande. Men jag tyckte ni hade bra fart. Det var bra passningar. Sverre. Mycket bra passningar. Du och Charlie och Sebastian. Kasper och Charlsson. Och
Vilgot, bra krigat. Det var hårda närkamper och var bra försvar. Mycket bra spelat. Nu ska ni längst ner. Som börjar när köra åkt runt där. Nu kör vi! Med skottet bara, eller hur? Nu ska jag köra. Med ett helt varv runt där och så ska vi ha ett helt varv runt sista också. Kör vi.
mellan sista... Nej, Sebastian, kom igen! Mellan de sista däcken, ner på knä, full kontroll över pucken fortfarande. Annars kör du vanligt, kör! Sen helt var runt sista, men fortfarande ska du ligga i. Ska du ner på knäna, eller hur så? Ja, kör vi! Ner på knä mellan varje nu. Bra! Samma färg är det. Bra jobbat! Hur tyckte ni gick? Bra! Vad är det viktigt att tänka på då? Vad är det viktigt att tänka på? Att man har hockeyställningar. Ner på knän, eller hur? Så när man går in i svängen man kan få med båda benen. Vi ska inte träna över trampat, men här ska vi träna att svänga med båda skridskorna i isen. Och fortfarande ta på med puckar. Det är jättebra grabbar!
ser jättebra ut. Jag har satt den i krysset. Ja. Tror du hur många han räddade också, Kalle? Kalle är ju 20. Han är ju över målet. Du gjorde jättebra på det hela. Upp till Gabbe. Mittan. Peter. Ja. Jag har tappat mitt rumpa. Ja, bra. Då kör vi rumpa mot sargen. Rumpa mot sargen. Är det några fler som kommer? Nej. Hallå, Sverre. Dagens övning, tipptopp. Kom fast. Tillbaka. Stilla siffror, ni med klubban, ni med bena. En tryck. Rundar. Bättre långsamt och rätt långsamt.
inte glömde det kom in, det bara skett på någon. Han var på hans båtben och bara, oj, att den stod så här i temat. Come on.
Bra jobbat, killar. Ni märker det, när ni kommer ner i ordentlig hockeyställning och börjar vicka på rumpan, då kommer automatiska C-skären. Då dansar ni ordentligt. Ja, jättebra. Det gäller att vara smidig i kroppen. Här. Inte, man står lite så här. Stå lite uppåt, men böj på benen. Så går det lättare att trycka ut rumpan och fasen här. Och smidiga i höfterna, det är som att dansa. Ja, nej. Och sen också hockeystoppen. Returer. Det är det vi gör mål på. Vänta. Okej. Bra jobbat till oss. Rumpa mot färgen. Sargen och lyssna. Ja. Samma övning, nu tar vi ett ben i taget. Titta här. Djupt ner som möjligt. Ja.
man ska göra det här. Hoppa skridskor så här. Ska jag ta så här långa skär. Kom ingen vart. Och nu ska du ner bubblor. Vad är det långa skär jag kan göra nästa gång? Långa skär. Åka snabbt. Och så här nere. Det kan jag göra jättestora. Och jag kan åka skridskor snabbare. Det är ju längre skär. Så en gång till. Nu kör vi. Nu ska vi göra en ny övning. C-skär med utsidan. Viktigt att ni tittar på mig nu. Jag använder de här. Så ni kommer åka efter mig. Så titta på vilket ben jag använder. Jag börjar med att visa. Kör vi här. Här. Sida, nu kör ni på insidan. Har du en visselpipa i munnen? Nej. Aldrig slänga puckar på andra, eller hur? Får man inte göra. Bra jobbat! Ni märker det, det blir lite nya övningar. Måste man öva och verkligen lyssna på ledaren på hur man ska göra. Kan vi göra en sån där? Ja.
Ja, ah, det kan vi nog göra. Så här, vi glömde en övning och den gör ni till, mot David. Och det är knädopp. Ett knä i sig hela tiden. Saker. Kom igen. Precis, Charles. Nej, Charles. Båda är bra.
Titta på mig. Djup fokus in. Uppe med blicken. Här kom passning. Tänket är mars. Okej. Titta inte framåt om du ska åka bakåt. Eller höger. Säg att du ska åka bakåt. Då blir det bakåt. Kört. Vad alla försökte göra så att det var bättre, hörni. Så att man försöker göra övningen bättre för sig själv.
Det är det som är det viktiga. Och vad roligt. Absolut. Men jag tror så här. Känner man att man blir lite bättre själv och försöker göra det bättre, då tycker man att det är ganska roligt. Om man går ut och sen säger, det här är en mer skiter vill jag i. Och så går man ut och så bara, då är det inte lika kul. I alla fall tycker jag så. Hur tycker ni? Ja, jag tycker också så. Bra. Det var jättebra. Då går vi upp och lämnar klubben här i mitten. Sen kör vi lite lek här nere. Ska vi köra lek då? Jag vet inte. Nej, bra. Hur brockar han? Han skålade, han kollade inte mig. Kolla. Gustav! Nu kommer jag, Gustav!
Malte! Nej, inte dra ner brallorna. Henning! Henning! Ja. Jag kommer, vänta. Jag hinner inte allt. Trossan kommer han. Du har kört idag allihopa!